Vad är det här för bilder? Jag skulle tro att det där är Polisarios flagga. Polisaris? När jag började Folkpartiets ungdomsförbund så var det första jag gjorde var att jag stod och samlade in pengar till Polisario utanför Systembolaget i Kungälv. Ja, på den tiden var aktivister i Folkpartiet. Ja, hon har säkert varit där, skulle man kunna tänka sig. Ursäkta, jag hörde av din förnysning att det var något elakt. Nej, det var ju lite så. Det var ju lite vänster på vad Folkpartiet. Nej, men det är radikalt engagemang i Folkpartiet för viktiga frågor. Så var det med den saken. Men visst är det viktigt för en politiker att hålla många bollar i luften? Hur gör man, tror du? Ja, och sen fjärde. En låt.